Nu är det jul och jag vill vara naken. Men här i Norden blir man kall om benen. För när snönden ligger tjock på alla taket. Då är det jul och jag vill inte vara hemma. Resebyrån sa det, ta ett charter. Men jag sa nej tack, jag ska resa bort. Mina vänner fattar inte vad jag menar. De säger stanna hemma här och se på rådjur. Men min väska den är packad full med stenar. Eller nej, jag menar solsked. För östern, den jäveln hade fel.